Hej, Ace. Hej. Det är ju jättefestligt att du är här hos oss på Hoppskolan, tycker jag. Det är jättekul att vara här. Mm. Har några frågor till dig innan vi ska be om ditt fråga från publiken. Mm-hmm. Vi har ju ganska många här på Hoppskolan som är i olika åldrar. Ganska mycket mindre åldrar än du och jag har. Mm. Så jag är lite intresserad av att höra, vad gjorde du som hade med musik att göra när du var ungefär? Kanske 10-årsåldern eller lite yngre eller lite äldre? Ja, när jag var 10 så upptäckte jag dansen. Och jag upptäckte det genom att kolla på musikvideos på tv. Så att jag satt i flera timmar framför tvn och sen så övade jag framför spegeln. Och framför spegeln så tyckte jag att jag var bäst. Det var inte så många som tyckte det, men jag tyckte det. Och på det sättet så hittade jag alltså, mitt sätt. Bra. Ja, spännande. Ja, ja. Jag är också lite intresserad av... det är ju nämligen så att Ace, hon har inte bara varit artist utan har haft en massa olika roller i musikbranschen. Till exempel har du jobbat med andra artister som musiker eller körare, men också har du skrivit åt andra artister. Precis. Men nu har jag förstått att du mest skriver åt Ace Wilder, alltså dig själv. Precis. Hur tänker du när du skriver en låt? Det beror på vad man inspireras av. Om det är till mig själv så försöker jag skriva någonting som jag kan relatera till. Någonting som har hänt i mitt liv. Någonting jag är glad över, sur över. Någonting jag drömmer om. Och när jag skriver till andra så brukar jag titta på vem de är som personer. Och jag måste faktiskt säga att jag läser väldigt mycket. Så jag tar lite inspiration från böcker också. Har du något särskilt boktips där som har inspirerat till någon låt? Även det, det är typ alla böcker i hela världen. Läs dem. Yes, yes. Ja, precis. Alla. Nej, men jag läste precis en bok som heter på engelska, eller IQ84. En japansk författare. Helt magisk. Och jag började skriva lite nytt material baserat på den boken. Intressant. Mm-hmm. Jag tänkte faktiskt fråga också om du har någon låt eller någon produktion eller... ja, någonting som du har gjort som du är lite extra stolt över som du... Extra stolt över, ska vi se. Men jag kan ju faktiskt säga Busy Doing Nothing. Mm. Det var lite av en chansning där när vi skrev den. Vi skickade in den till Melodifestivalen och så sa alla den här kommer ju aldrig med och du kommer aldrig med. Nej, så när den kom med så var jag ganska så här stolt över att vi trodde på den och att vi tog den hela vägen. Vi trodde på det och då gick det. Det handlar om att tro på sig själv, hörni. Mm, viktigt. En grej som känns lite som ett tema för dig som artist är lite det här med det okända som kommer fram i Wild Child, djungeln. Vill du berätta mer om det? Att liksom vara... Ja, alltså djungeln för mig är lite det. Det ska representera det okända i världen. Det som man är lite rädd för. Det som man kanske inte vågar göra eller prova. Det är ganska viktigt för mig att man utmanar sig själv hela tiden. För så fort man stannar kvar där man är säker så utvecklas man inte. Så att, det är lite det den låten handlar om. Mm, just det. Apropå att stanna kvar eller inte stanna kvar. Har du något så här favoritresmål i fantasin eller i verkligheten? Alltså jag vill ju åka till en annan planet. Jag vill verkligen det. Men när det är säkert att resa. Just det. Ja. Den tiden kommer kanske komma under vår livstid. Kanske. Hoppas det. Jag tänkte nu att kanske någon som är... 10 år kan ha någon fråga till. Är det någon som har, så får jag välja bland er som är 10 till exempel. För annars blir det så svårt att se. Du där borta. Ja. Vilken av dem? Mm. Men han är ganska rolig faktiskt. Och du där i vidare. Jag var jätterädd och nervös. Det var det jag kände. Men som jag vet med allt annat i livet, så fort man är rädd och nervös så ska man göra det. Och du, Bröve? När skrev du din första låt?
så pinsamt. Jag var 8 när jag skrev min första låt. Det går bra. Det är lugnt. Nej, men jag skrev min första låt när jag var 8 som hette Zombie Eyes. Vad heter zombie på zombie? Ja. Zombieögon heter den. Mm. Och så fick hela min familj sitta och kolla på när jag uppträdde med den här låten. Är det någonting du vill göra för oss nu också? I don't know. Nej, jag har glömt den låten. Ja. Och du är vid Klingne där? Hur många år är du? Jag är 34 år. Tack för den. 34 år ung. Jaha. Oj, oj, oj. Då kommer en till fråga här. Det här är inte min naturliga hårfärg. Om du ser den här hemska... Nej, det här är färgat. Eller blekt. Då ska vi se. Ungefär hur lång tid har det gått där borta? Ja, då tar vi några till. Ja. Jag älskar faktiskt alla låtar. Och jag tror inte man någonsin är tillräckligt nöjd med någonting man gör. Men jag tycker alla är ju bra. Och du som sitter där. Vill du säga den lite högre? Vad skulle du vilja göra på en annan planet? Jag skulle vilja dansa med de som bor där. Ratatatatata. Typ en gång om året. Nu har jag gjort det typ 3 gånger i år. Frågan var alltså om hon ändrar hårfärg varje år. Man ska prova nya saker. Ja, det är jag och en koreograf som heter Lito Nericcio. Så att vi jobbar i hela tiden. Och du är fotbollströjan. Är det stressigt att vara artist? Det kan vara det. Men för det mesta är det ganska bra. Man får ganska mycket kärlek hela tiden. Och lite kritik också. Mm-hmm. Då ska vi se. Då tar vi dig där. Vad är det jobbigaste med att vara artist? Det jobbigaste med att vara artist är att man får ganska mycket kritik. Fast det är bra för en också, det måste jag säga. Man lär sig mycket. Men hur ofta ska man ta till sig kritik och hur ofta ska man strunta i det? Det beror på vem som säger det. Nej, nej, man ska nog lyssna på allt. Det bästa med att vara en artist? Att man får uttrycka sig på sitt eget sätt. Det finns liksom inga regler. Man får göra precis som man vill, hur man vill och så. Mm. Bara man är sig själv. Och du är rätt, ja. Hade du någon annan framtidsdröm än att vara artist? Ja, jag har faktiskt haft ganska många. Jag ville bli polis ett tag. Tror inte att det skulle passa mig. Sen vill jag bli, jag var inne på att bli marinbiolog. Sen insåg jag att då var man tvungen att simma i havet. Så att, nej. Och så har vi några frågor kvar. Då ska vi se. Du där. Hur kändes det att komma vidare i Melodifestivalen? Det kändes helt otroligt. Man är väldigt nervös där i Melodifestivalen. Så att det var jätte... Men man blir faktiskt glad för alla de man jobbar med. Att man går vidare som ett gäng. Liksom. Mm. Okej, då ska vi se... Ja. Ett tips för någon som vill bli en bra artist? Bra fråga. Alltså, var dig själv. Försök inte kopiera någon annan.
Du ska hitta det du är bra på och så ska du fokusera på det. För att det finns bara en du. Kan man säga så? Ja. Sådär. Bra. Vi ska ta den sista frågan och så får vi hoppas att sen så kommer det vara en liten kö bort till dig när du ska skriva autografer. Och då kanske medan du skriver kanske man kan hinna slänga in en fråga till, vem vet. Yeah. Så om vi tar den sista frågan till dig, grön tror jag. Oj, vad är det pinsammaste du har gjort på scen? Oj, oj, oj. Hade du velat ta en annan fråga istället? Grejen är... Nej, jag har nog glömt bort texten några gånger. Till mina egna låtar. Det är sånt som händer. Det är det ju. Ja. Ja. Ganska ofta för mig. Hur löste du det då, måste jag bara fråga. Ja, det är bara att gå vidare. Låtsas som ingenting. Mm. Ni kanske hör det senare också. Så här, bla, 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 bla. Mm. Det hade ju varit grymt att ställa en massa frågor mer till dig här nu. Fast nu vill jag faktiskt höra en låt till. Vill inte ni höra en låt till?